Hej och välkommen tillbaka till kanalen och en ny video. Den här videon ska handla om motormannen Hannes Kadaks vittnesmål. Han är den tredje personen som befann sig på däck 1 när slagsidan uppstod. I mina två tidigare videor har jag gått igenom vittnesmålen från Henrik Sillaste och Margus Troy. Hannes Kadak har blivit förhörd 3 gånger totalt. En gång av estniska säkerhetspolisen och 2 gånger av medlemmar från den internationella haverikommissionen. Och de här tillfällena var den 29 september 1994 i Åbo och då var det den estniska statliga säkerhetspolisen som förhörde honom. Samma dag blev han förhörd av medlemmar från haverikommissionen och sista gången var den 31 mars 1995 och den intervjun eller förhöret då skedde i Göteborg och det var medlemmar från haverikommissionen igen då. Och så här låter Hannes Kadaks vittnesmål då som det är sammanfattat och skrivet i haverikommissionens rapport. Detta sammandrag bygger på det tidigaste vittnesmålet. På de punkter där de senare förhören ger fler uppgifter eller motsäger det tidigaste vittnesmålet sker hänvisning till det senare vittnesmålet inom klammer. Detta var motormannens första resa som besättningsman på Estonia. Han gick vakt den aktuella natten från klockan 00.00 tillsammans med sin förman som var tredje maskinisten. Under vakten gick han en rond i maskinrummet och kontrollerade att allt fungerade normalt. Efter ronden gick han till kontrollrummet och tredje maskinisten gjorde sin rond. Under tredje maskinistens rond mottog motormannen en order från bryggan att aktivera stabilisatorerna. Omkring klockan 00.46 såg motormannen i monitorn en rännil vatten som trängde in vid rampens styrbordssida. Han trodde att det var regn som hade trängt igenom packningen. Han var vid det tillfället ensam i kontrollrummet och när tredje maskinisten kom tillbaka gick motormannen till en intilliggande verkstad. I ett senare vittnesmål har motormannen på frågan om iakttagelsen av det inträngande vattnet klockan 00.46 svarat att han efteråt hade tänkt mycket på saken men inte längre var säker på att han hade sett det. Efter ytterligare utfrågning i ämnet var han inte längre säker på att han alls hade sagt det i det första vittnesmålet. Medan han arbetade i verkstaden fick fartyget plötsligt en slagsida som han fann egendomlig. Han gick till kontrollrummet och tredje maskinisten talade om för honom att läget var allvarligt på grund av att en våg hade knäckt rampen. I monitorn såg han att det gick stora vågor på bildäck och att vattenytan låg i jämnhöjd med bilarna. Alldeles därefter började flera lampor blinka livbåtslarm vilket innebar en order till livbåtsgrupperna att bemanna livbåtsstationerna. Vid den tidpunkten anlände systemtekniken och de vattentäta dörrarna hade stängts. Ballastpumparna startades och från bryggan fick de order att försöka göra något med pumparna. Slagsidan ökade nu och på grund av att lösa föremål började röra sig var det inte längre möjligt att stå upprätt. I ett visst läge stannade huvudmotorerna och motormannen hörde också buller från rörelser på bildäck. Det var nu uppenbart för envar att fartyget höll på att sjunka. Sedan lämnade motormannen och systemtekniken kontrollrummet genom nödutgången då slagsidan var cirka 50 grader. När de var på väg upp stannade hjälpmotorerna och nödgeneratorn startade automatiskt. Slagsidan var cirka 90 grader när de nådde däck 8 och då stannade nödgeneratorn. Motormannen satte på sig en flytväst och kanade i vattnet. Han såg fartyget sjunka med akten först och kunde se att bogvisiret saknades. Det var Hannes Kadaks vittnesmål sammanfattat och det sista förhöret som hölls i Göteborg med medlemmar från kommissionen finns att lyssna på i estoniasamlingen.se. Jag lägger en länk till det här under i beskrivningen. Några saker att notera i det här förhöret är att han säger sig ha sett en vattenstråle från rampen redan 00.46. Men som jag läste här så tar han ju tillbaka det så vi vet ju inte om han såg det eller inte. Men när slagsidan uppstod befann han sig i verkstaden som ligger vägg i vägg med maskinkontrollrummet och det är ungefär där som hål nummer 2 sannolikt är beläget. Och ingenstans i sitt förhör nämner han något om vatten i verkstaden eller i maskinrummet, vilket man kan tänka sig att han borde ha gjort om det här hålet då skulle ha uppstått innan slagsidan. Han säger sig även se mycket vatten på bildäck. Han säger att han ser vågor och att vattnet når upp till bilarna. Han säger att han såg fartyget sjunka med akten först och att bogvisiret saknades. Det betyder ju att alla 3 från maskinkontrollrummet såg att bogvisiret saknades när fartyget sjönk. Och i och med det så har jag gått igenom alla sammanfattade vittnesmål från de som överlevde från maskinkontrollrummet. Det finns 2 till vittnesmål som är sammanfattade i rapporten och det är Silver Lindes vittnesmål, alltså han som var tjänstgörande vaktmatros under natten. Men så finns det ett vittnesmål till och det är från den praktiserande styrmannen som var ombord. Han var en hel del på bryggan men han var även med vid lastningen av fartyget och så vidare. Och de 2 vittnesmålen tänkte jag också gå igenom på samma sätt i kommande videor. Men stort tack för att du har tittat. Lämna en tumme upp om du tyckte den här videon var intressant. Så har det så gott så hörs vi i nästa video igen. Hej då!